Sveriges ingenjörer är på turné med uppdraget att visa att ingenjörer faktiskt kan se möjligheterna som utvecklar Sverige och bidra till innovation och därmed till tillväxt och välfärd. Den här satsningen i Delande Sverige har nu alltså nått Malmö. Vi hade alltså de här tre utmaningarna då. Vilka förändringar måste ske i städer när befolkningen snabbt växer och hur vi möter det ökade hotet, utmaningen från höjda vattennivåer, kusterosion och översvämningar till följd av klimatförändringarna. Och så var det detta med ljussättningen i staden som är en punkt. Och då tänker jag ju då som offentlig aktör, precis det Pia är inne på. Dels, hur kan vi skapa innovation? För det är egentligen det jag tror är det absolut viktigaste. Den där nya kornet av idé och få det att växlas ut av kloka ingenjörer eller vem det nu än är. Vi måste ut ur stuprören och in i det tvärsektoriella. Och där har ju vi som offentliga aktörer en enorm resa att göra, kan jag säga. Också det som vi var inne på, det här med innovationsupphandling. Att det finns ju en enorm förbättringspotential där. Det svåra är ju här, hur fångar man och kan vrida till mindset för att så att säga handla upp någonting annat? Och då gäller det ju att övertyga någon, typ en kommun, att verkligen våga handla funktion, syfte, mål, människors förbättringar och inte belysning, ljus och lampor. Det glada i... Ja, egentligen i alla de här, det finns ju otroligt mycket pengar till detta. Så finansiering här är egentligen ingen utmaning. Jag har jobbat i väldigt, väldigt många år med att fixa hem offentlig finansiering till just offentliga problemägare som företag i närmiljön vill lösa. Så det finns hur mycket pengar som helst på nationell nivå, för att inte tala om Bryssel, och pengar som folk inte ens söker. Det är inte för många människor i Sverige. Det är för få människor. Och vi är inte tillräckligt innovativa. Vi behöver ännu mer innovativa. Och det är helt rätt approach för framtiden. Tack för att ni kom hit. Tack.